Jag har ofta funderat på hur bra skulle en SHL-målvakt vara som utespelare? Och precis lika ofta har jag också funderat på hur kass jag skulle vara som målvakt. Ja, ni hör ju. Det ger sig själv. Här har vi en utmaning. Vi tar HV:s keeper, Jonas Gunnarsson. Förvandlar honom till en utespelare. Och sen in i U14s förråd och letar fram en målvaktsutrustning som passar mig. Sen gör vi upp en gång för alla en straffturnering. Och för att ge Jonas lite handicap så har jag fixat en coach åt honom. Och det är inte vilken coach som helst. Det är Johan Davidsson. Okej. Hur känns det då? Ja, men det är rätt lovande nog, tror jag. Är det? Ja. Du ser ju förmodligen bättre. Nu ser inte jag mig själv, men jag känner ju, har ju någon form av självkänsla. Men jag gillar att du kör mörka stilen då. Det är ja, snyggt. Oh, jävlar, okej. Ska vi värma upp lite då? Jag vill ha en klassisk målvaktsvärmning, eller? Så, nu. Ja, vad sa du? Jag vill ha... Vad sa du? Sån. Klassiskt målvakt. Jag vill ha det. Lite ja. Handskar och lite... Ja. Ja. Det går rätt. Blir du nervös nu? Utmaningen. 10 straffar. Poäng vid räddning, poäng vid mål för dig. Ja. Så du måste alltså göra 6 eller fler för att vinna. Ja. Det var ju bra matta med det. Saddenstraffar ju 5-5 eller? Ja, 5-5 då är det saddenstraffar. Mm. Ja. Psykningar är tillåtet. Ja, det är. Ja, absolut. Nej! Ja. Johan, var det ditt tips? Skjut utanför. Ja. Nej! Five hole! Nej! Ja, vad det är. Jag är inte jättevan att hamna i de här situationerna. Ja då! Det är billigt alltså. Ja! 3-3 va? Man släpper det mellan benen. Ska jag testa en sån? Ja, testa. Då måste jag ändå åka ganska snabbt va? Ja, det måste. Nej! Det är inte jättelångt ifrån. Vad händer där? Vad är det som händer? Var det controller disconnect där? Ah, poke check! Okej, hårt mellan benen. Nej! Fan, jag blev helt chockad. Fan! Ah, det här var svårare än vad jag trodde. Jag tror jag tog lite för lätt på det i början alltså. Det känns som att du missade lite när du kom ut på kanten, var öppen, men du missade pucken liksom. Nu sista. Ja, men många har du kommit ut. Ja, jag hanterar ju inte den riktigt där alltså. Jag skulle bara åkt in och skjutit mer egentligen. Det var skitkul. Ja. Bra. Jag är lite jag är lite besviken på min insats faktiskt. Ja. Jag känner att du överraskar mig där. Kul med utmaningar. Framförallt när man vinner.